varningen där. Titta på den där framspelet. Riktigt snyggt, Kristoffersson. Men, ja, det är andra gången han får den här möjligheten. Ja, slutet inte dåligt. Helt okej. Okay. Katab. Oh, det blir lite stressamt, men spelare. Men det är inte över än. Lexell hittar in någonstans där i högen, men nickas undan. När man kommer till något avslut nu då? Här passar ut till vänster. Avslut där nu då. Knorr, och så är det strax utan. Ja, nu kan man bjuda på lite grann av tekniska finter och dribblingar, och så avslutet. Känns lite grann som att den här matchen är ungefär som en seriepremiär. Kommer mål! Nej, det gör inte det, för den. Där har... Kommer det via vänsterfoten in. Nickas. Sen ska väl... Ja, det blir en retur! Och så vad händer det här? Det kommer målet! Här kommer det! Här kommer det förlösande målet! Och det är 1-0 till Trollhättan. Och det är Morgado! Frisparken i det här läget då. En låg sådan. Och det kommer och nickas. Oj! Ja. Och så blir det en möjlighet. Friläge. Adrian Helm, vad gör du? Nej, nej, nej. Alltså...